Hon är utan tro i där omkring. Ett system som inte ger någonting. Vågar du låta kraften vända innan lukten tar slut på kraften denna. Vi bjuder ett ekosystem som matar med problem, problem. Genom en liten elit som tar din själ som ett pris. Vad har du din tillit? Vad har du din tillit? Vad har du, du? Du drömmer för det här är din scen, din scen, din scen. Den här illusion till sega världen, naken, din scen. Thank you.